Ja, igelkottarna är ju bara ytterligare ett härligt kvitto på att vi gör någonting rätt på gården här. För när vi flyttade in här för 17 år sedan, då fanns det inte en igelkott. Och nu får de ungar varje år och vi ser igelkottar hela somrarna. Och det är ju för att vi bara har byggt upp en bra biologisk mångfald nerifrån och upp. Kul att vara tillbaka. Ja, välkommen, välkommen. Ja, men nu är det ju högsommar och nu tar vi ett varv här i odlingarna och runt ängen och växthuset och sådär. Perfekt. Det är som jasplan liksom som bara drar. Eller så här, fast de är biologiskt nedbrytbara. Och inte bidrar till klimatförändringar och inte behöver någon olja, de behöver bara insekter. Nej, så jävla snyggt. Börja här i trädan. Vad heter det? Ja men exakt, träda är helt rätt ord. För det här är ju förberedelsen nu inför hönsgården nästa år. Så här ska det liksom växa upp och bli lite grönt. Så här kan man säga att i princip allt utom tistel får växa. Och jag kanske håller efter lite kvickrot i kanterna. Så det här blommar ju fint också. Det kommer lite allt möjligt. Blåeld kommer ju där ute till exempel. Jag känner igen en stockros här. Stockrosen, ja. Precis. Här har vi visst ett par tistlar som jag missat. Så de kanske jag ska hugga upp sen. Och sen är det vitlöksskörd. Sen är det vitlöksskörd, ja. En rätt bra sådan, va? Ja, men David som ansvarar för vitlöken, han är jättenöjd. Verkligen. Och de här ska ju säljas då som utsäde. Så det är ungefär 12-15 sorter som vi säljer sen. De ser kanon ut. Så nu har de skördade här och får ligga och torka till lite så att all näring går ner i lökarna. Och sen tar vi in dem och till hösten sprättar vi upp dem och säljer 5 och 5 klyftor liksom. Mm. Så det är nästan klart. Och några sparar vi att käka också såklart. Sen har vi ytterligare ett litet trädesfält här som jag drog i ännu mer potatis i år. För förra året räckte liksom inte potatisen riktigt, vare sig till oss eller till alla som vill ha utsäde. Så vi tog lite extra. Men sen börjar det komma de här tidiga grönsakerna. Så här har vi redan hunnit skörda lite gul lök. Och årets skörd ser ju fantastiskt ut. Så det... Oj! Oh shit! Jag älskar den här odlingen för den är så här halvvild. Så här, i gångarna så får det stå lite ogräs av olika slag. Här är den där är. Ja, men så här, jag lämnar ju lite saker som jag tycker är intressant. Och sen i bäddarna, där har vi rensat flera gånger under försommaren och våren. Notoriskt liksom och pillat mellan lökarna. Så det är ju ganska fritt här liksom. Morötterna skitfina, massor rödbetor, risbärssallad. Är det något som inte går bra? Ja, det är väl rotsellerin i täckodlingen egentligen som inte är så lyckad. Men annars så har det varit ett otroligt bra år. Dels har vi väl lyckats bra och sen så har det varit ett bra växtår också. Mm. Här har vi ju majs och gurka. Tack. Kolla vad snyggt det är. Vildmorot, blåeld, färgkulla. Vilka kombinationer det är liksom. Jag har hört en grej om majs. Att man måste pollinera den för hand. Nej, men den är vindpollinerad så man ska gärna ha den i fyrkanter så här. Så den inte står i en enda lång rad bara. Nej. Utan att den liksom står i en fyrkant så den pollinerar sig själv så här. Runt. Ja, men det räcker. Ja, det räcker absolut. Så den är vindpollinerad. Och det är ju med alla de här blommorna som står emellan, de får ju liksom bara komma upp spontant. Så det är inte uttänkt hur det ska bli, utan jag sparar ju enstaka och hugger bort andra bara. Så jag planterar ju aldrig någon blomma. Liksom. Nu är vi inne på de sena grönsakerna här och här har ju varit alltså, så här högt med bara svinmolla i stort sett. Så här är det gott och jag lät ju dem bli ganska stora mellan här för när väven låg över då hjälpte ju mollerna till att hålla upp väven och så kolplantorna var mellan mollerna lite grann. Men nu har jag huggit och dragit mycket molla här.
Så här blir det när man har huggit upp det. Och så försöker jag lägga upp det mellan raderna här så att det blir som en slags täcke och gödning i raderna. Jag vill ju inte ha näring här nere. Där är ju bara dåligt. Så försöker jag spara lite av de här. Jag tycker de är så himla läckra. De påminner mig om mina tidiga Lettlandsresor. För sådana här fanns det mycket i Lettland. Jag tror att de heter gängel. Kolla, där sitter en liten specialfluga också. Och sen, ja, det ser ju broccolin här nu. Jävla fin alltså. Dags att skörda första huvudena på broccolin nu. Vi tjuvåt faktiskt första huvudet igår. Det är ju rätt så tidigt. Det är ju, vad är det? Har vi 20 juli någonting. Och sen är brysselkål, de kommer ju senare sen. Det brukar ju komma någon gång med fjärilslarver eller kolfjärilslarver och så på det här och tugga ner lite av bladen. Men eftersom det är så otroligt mycket mångfald runt om så är det massa steklar och grejer som de lägger ägg i de här kolfjärilslarverna. Så det brukar inte bli så farligt faktiskt. Nej. Peppar, peppar. Så man kanske går och klämmer lite grann, men det... Och framförallt brysselkålen kan ätas ner ganska mycket, men det blir inte så farligt. Här har vi kolplantor som kommer och lite senare, så de är ju ganska små än. Och här har jag också varit noga med att rensa. Så att mina ser ut så här just nu? Ja, de här hinner. Ja. Så det är långt kvar. Och här var experimentet med att dra lite höstna röd potatis i bädd då. Det ser ju otroligt bra. Det ska bli spännande att se hur mycket skörd det blir under de här plantorna. För att bäddarna är ju verkligen supernäringsrika de här. Och sen har vi en jättefin bädd här med squash. Och nu börjar vi vara, det är så otroligt mycket squash. Och de här, du ser hur mörkgröna de här bladen är. De fick, för bara någon vecka sedan fick de här en rejäl dos med kraftigt urinvatten. Som jag bara hällde ut mellan plantorna här. Och det är... Ja, de är vansinnigt stora. Annars är det bara, det är liksom täckmaterialet, lite guldvatten. Ja, guldvatten kan man säga. Och urin. Är det mer? Nej, hönsgödsel? Nej, lite grann är det ju. Hönsgödsel, men det är ju bara det som är från det året de går i. De delar ut det själva så att säga. Det delar de ut själva. Knylhavre. Dagens knivhavre. Ja, man hittar ju alltid något. Man ser borsten kommer här. Nej, men squash finns mycket nu. Och det får man ju nästan bara slänga eller försöka ge bort. Slänga? Ja, men alltså det är så himla mycket. Det är onödigt mycket squash. Ja, jag hörde att om man inte äter mycket squash så blir man självförsörjande på en bra planta. Ja, så är det ju verkligen. verkligen. Men jag kan ta den här sen. Ja, gör det. Gör det. Mangolden kommer fint. Vi har skördat lite, jag har gallrat plantorna lite och tagit bort de plantor som har börjat blomma. Det får det vara några som började blomma innan. Och här ser jag också, ligger ju molle liksom i mellan raderna, så det var ju så här högt med molla för ett tag sedan. Och så gick jag med den här standardhackan och bara körde av. Yeah. Så mellan skorsen också där ligger alla mollar. Och de torkar ju bara ut och dör. Och här har vi kålrot som kommer. Ser fin ut. Känner du inte till kålrot? Alltså jag har aldrig tänkt. Gammal svensk alltså jag gillar ju kålväxt. Så. Rotmos liksom. Ja, det är det man gör. En favoritsallad som jag gör, det är så här kålrot och citron eller rabarberkoncentratjuice. Och rivet äpple. Och det kan man, för äpplena kan man ju spara länge på vintern, så då får man en svensk fräsch sallad. Så man ger låta i citron eller rabarberkoncentrat. Ja, men så, och här är lite mer ännu senare fänkål och morot och rödbeta som kommer. Det är det enda som inte ser Nej, men de ser bra ut. Okay. Ja, för de här kan ju återkomma här sent sen, men de här rödbetorna kommer hinna fram och bli jättebra. Så det är alltid i sin ordning liksom. Ja. De är senare sådda. Ja, de är senare sådda. Så de lämpar sig för lagringsskörd kan man säga. Komposten växer. Komposten växer, ja. Och här är också världens squash, eller? Ja, det här är vintersquash. Sån ushikikuri tror jag den heter, den här orangea. Som lämpar sig bra för lagring och som är jättegod för att göra så här, soppa med eller gryta med linser och ingefära och citron och chili. Så det gifter sig jäkla fint.
Kolla här då vilken kombination också. Bara gul måra och blommande rödklint. Det är bara så här 2 ängsväxter som vi har sparat lite här. Eller vi har sparat rödklinten och inte vetat om att det kommer gulmåra där. Gulmåra har en sån här typ lite så erotisk doft. Den kallar Jungfru Maries sänghalm kallades den. Okay. Alltså man la den men under kudden typ sådär. Man skulle bli sugen av den helt enkelt. Ja, lite sensuell faktiskt. Ja, visst är den lite sensuell. Ja. Här har vi en spännande växt också. Det här är så här som dykt upp. Det här är inte en vanlig svinmolla. Det ser man på växtsättet att den brer ut sig åt sidan så här. Det här är en vägmolla. Den är inte alls lika vanlig. Här är en vanlig svinmolla. Nej, men komposten har växt. Vi har dragit på ytterligare 1 ton ogräsfrön här. Hitta mer med kvalster i. Ja. Och sen har det börjat att fyllas på med dels ängsgräs från andra ängar som vi har kört hit. Och sen här utifrån också, ännu mer. Så det här kommer bli stor näringsboost till nästa år när det blir tidiga grönsaker under här. Nej, sena grönsaker blir det under här. Så här. Vi har redan hunnit skörda några rader potatis och komposten börjar svälla ut lite nu över potatislandet för den ska ju fyllas på här. Det här är också jäkla fint tycker jag. Alltså, det är också bara spontant uppkommet här som vi har sparat som kommer längs kanterna. Ett nässelbestånd får vara kvar här för det är oerhört många arter som är beroende av nässla också. Och sen är det ju gigantiska blåeldar. Färgkulla som är lite på dekis nu. Stor rödklint, ännu mera blåeld och så lite sån här sötväppling som kommer här. Liksom. Och potatisen den har vi ju täckt och sen vattnat ganska mycket. Och så ogräsrensat rejält. Ja men det gjorde vi med hackan sist. Så nu det är bara enstaka mollers här som kommer upp och det är ingen fara att de här är i landet liksom. Det är ju nästan ingenting. Så det här ser ju oerhört under kontroll ut. Nu kan vi se om det... Här, kolla hur det har börjat att liksom... Kolla, där har vi lite mångfald. Där har vi en myrbo under där. Och sen har vi... Ja, men det är inte jättefuktigt här, marken. Alltså, så här, den här skulle nog behöva lite extra vatten. Men här ser man att det är fuktigt. Det här har ju börjat nedbrytningsprocess nu. Så det här är ju jättebra. Det hinner ju bli lite näring till potatisen redan i år. När ska du skörda de här då? Oktober blir det. Okay. De höstnar röd. Så kanske vi skördar några för att äta bara under tiden innan. Och så har vi ju fältet med solrosor och lite mellangröda mellan solrosorna här. Så när solrosorna var ungefär så här höga, då körde vi en sista rensning här med hjulhackan. Och då innan vi rensade så hade vi strött ut frön av bovete och honungssort. Och nu ser vi hur de första boveterna och även honungssorten faktiskt börjar på att blomma lite som en lägre gröda mellan solrosorna. Och solrosorna har ett tag kvar innan de går i blom, men man ser ju blomman börja komma lite här. Och så är det några balar där vi satt ner lite vinterskors i balarna på prov. Och även en potatis i balen på prov. Ja, du ser hur det blir. Ja, coolt att det går. Ja. Jag har hunnit bryta ner så mycket så att det är... Ja, men det gör det. De här balarna är ett par år gamla. Ja, jag tänkte det. Och sen är det, så det här var ju hönsgård förra året då. Och nu, ja men titta vad bra de har de hönsen. För det här var ju här var ju träda förra året då. Och vi har faktiskt en höna som har legat på ägg nu och ruvat fram 4 kycklingar. Så de går här inne. Jättesöta. Du har ju en tupp som går fritt med hönorna. Ja, 2. 2 till och med? Okej. Ja. Blir det inte jättemycket kycklingar då? Nej, det gäller att de börjar ruva. Okej, de gör inte alltid så. Nej, ofta värper de ägg och så struntar de i det. Så man märker direkt om en höna börjar vilja ruva. Då får man spara undan lite ägg och sen så lägger man undan kanske 6-7 ägg under hönan samtidigt. Så de verkligen lägger sig samtidigt och börjar ruva. För då kläcks de samtidigt också. Där har ni det bra. De har fått vara inne i hönshuset nu kanske 10-14 dagar. Släpper jag ut alla andra höns på morgonen och så stänger luckan igen så får de vara där inne själv med kycklingarna. Men nu får de bara lite frukost i form av upplötta havregryn och kanske något ägg eller köttfärs. Och sen får de gå ut.
Så, för de ska inte ha torra grejer från början. Det är viktigt. Får de äta ägg? Ja, det får de. Med Ska jag tycka så lite skalad bisarrt. eller inte? Nej, ja, jag brukar inte ge mig skalet. Nej, Men, för det har jag hört att de kan börja se ägg som mat då. ja, det är väl framförallt om det ser ut som ägg när de är äggskal. Men om man maler det sönder det fint så fattar de inte att det är äggskal. Liksom. Då är det nästan blommat klart på ängen här bakom dig, va? Man kan tro det, men det har det inte. Utan vi går dit och kollar. Nu är det andra sorter som blommar än sist. Ja, precis. Det är fortfarande några enstaka prästkragar som blommar. Men annars domineras ju ängen nu av det här lite mörklila. Från väddklint som har flikiga blad och rödklint som inte har flikiga blad. Och så är det väldigt mycket gult av alla gulmåror. Det finns även kärringtand och rölleka och säkert lite annat som blommar. Rätt mycket johannesört också, den här. Som man ju kan krydda brännvin med. Så det är viktigt också för att de här har inte mogna frön än. Och då är det viktigt att slå ängen lite sent. Just om man slår den så här års så kan det vara lite tidigt. Man ska inte slå allt i alla fall. För då får man kanske inte med sig gulmårefrön och väddklintsfrön och så. Vad är fröna på väddklinten? Är det här som är fröna? Ja, men här kan man se, alltså de blir lite mer som maskrosfrön kan man säga. Så de har som en lite borst och sen så kommer fröna i botten. Så, ja, men så här ser ett väddklintsfrö ut. Så. Så. Fast det här är inte moget än då. Det är tomt. Det ska vara lite tjockare där nere. Vi ska gå och se om vi hittar någon liten specialitet också. Förra året hade vi Ax Veronica. Jag ska se om den är igång och blommar. Och det här, alltså det är ju som bäst för nu, man märker ju bara solseglarna drar här över och man hör deras skrik och man vet att det bara pumpar upp insekter härifrån. Nu ska vi se om, det kan ju vara så med växter att vissa år finns de och andra år finns de inte. Här har vi i alla fall blommande sefferot, den är ju en riktig kvalitetsväxt. Den här är rätt sällsynt, i alla fall här i Östergötland. Den gillar lite så här kalktorr ängar också. Men det har jag hämtat frön från en lokal äng i närheten. Men jättekul, det står ett par sådana plantor här. Nu ser jag, här någonstans var ju... Jag har gått och letat ett par gånger tidigare men inte hittat några Ax Veronicor. Det är en ganska oväntad art att dyka upp på en sån här äng mitt ute. Titta, här är en tonfalksfjäll. Tonfalkarna har fått ut sina ungar sen sist också. På ladan där borta. Så det är väl kanske 5 ungar de fick ut. Så det är också, och då ser man ju ofta hur de födosöker här och då står de och ryttlar här över ängen och så vet man att här ute producerar vi väldigt mycket gnagare också förutom alla insekter. Så. Nej, ingen Ax Veronica i år, så kan det vara. Här har vi i alla fall brudbröd som har blommat ut, det är en fin ängsväxt. Den får fröna så här i toppen. Den har vita blommor men nu har den blommat ut. Så här blir frön sen. Här ser man ju verkligen skillnad på olika naturtyper och vad man kan skapa också medvetet. Ja, när man står och tittar ut här över med alla de här klintarna och gulmåran och johannesörten och ser alla den här mängden med fjärilar. Så, man bör ju liksom inte vara Einstein för att fatta att det är bra så, för biologisk mångfald. Så kan man jämföra det med här ute. Där vi sådde in bara helt vanlig vall och sen har låtit getter och får beta i 15 år. Och getter och får är egentligen inte bra för mångfalden. Särskilt inte om man låter dem gå hela sommaren för de betar artspecifikt och de älskar alla de här blommorna. Så de utrotar ju de blommorna och så blir det bara lite gräs kvar. Så här, det är klart det finns en mångfald här ute med men det är inte tillnärmelsevis så mycket. Eller vetåkern här borta, liksom den konventionella vetåkern. Där är det ju ännu mindre mångfald. Jag tänkte på en sak nu när man på sommaren om man är ute och åker bil, att när jag var liten så var man ju tvungen att typ stanna vid en bensinmack och liksom tvätta bilen för alla döda insekter. Ja. Så är det ju inte längre. Nej.
Det kanske har lite med aerodynamik på bilarna att göra också. Men... Ja, jag tänker att det är många saker som samverkar. Som alla är... Ja, inte, aerodynamiken på bilarna är väl inte sorglig kanske. Men jag tänker att det är också otroligt mycket fler bilar nu för tiden. Så det blir färre insekter per bil. Sen är de lite mer aerodynamiska. Och det är också mindre insekter på riktigt. Ja, verkligen. Det är mindre växter i vägkanterna. Ja. Och i hela landskapet så. Ja. Men just att det är fler bilar tror jag ger jättemycket. Tyvärr. Det gör ju också att det dödar fler insekter totalt, men det blir färre insekter per ruta. Ja. Bilarna lär inte vara det största problemet dock. Eller? Nej, det är de inte. Men det är klart att de är ett problem för insekterna. Det är faktiskt ett argument för att cykla istället för att åka bil. Eller åka moped. Kolla, här kommer flocken. Ja, det är coolt. Wow! Det är nästan som man hör hur det viner om det. Det kan vara så att tornseglarna har fått ut sina ungar nu, eller att några börjar ha fått ut sina ungar. Jag vet inte riktigt. Men de har ju flockat till sig så att de drar runt i flockar på ett helt annat sätt nu. Men det är också fascinerande att tänka på då, att då ska de inte landa förrän de kommer tillbaka nästa år och ska häcka. Ska de inte landa alls? Nej. Wow. De ska inte landa alls. Inte när de sover? Nej, de sover i luften. What? Sover de med typ ena hjärnhalvan då, som en haj? Ja, men typ så. Ja. Jag tror de ligger på hög höjd och bara cirkulerar så. Ja, wow. Ja. Det är deras strategi. Det måste vara skitkonstigt för dem att sitta och häcka då. Ja, det är klart skum grej. Ska vi ta täckodlingen och sen växthuset? Det ser lite propagandafint ut det här i år. Här är du lite mer noggrann med liksom ogräs och så. Här städar du lite. Ja men verkligen. Det finns en ogräs där borta, eller ett ogräs som heter fliknäva som jag har sparat i år. Som är en ganska sällsynt växt. Nej, men annars är det här är ju täckodling verkligen. Här ska man ju täcka. Och det ser ju oerhört lyckat ut i år. Det blev bra. Så vi har fin majs här som ju står inte som sig bör. Och den står bara i en rad. Men det brukar bli bra ändå. Okay. Så det är lite överdrivet det där kanske. Men det är klart att det blir bättre pollinering om den står i en fyrkant. Och sen har vi massor kål här som är fin. Till slut, blev uppäten av både harar och vad vet jag, mördarsniglar och allt möjligt i början lite grann. Men så hade vi mer plantor och sådej och sådär. Den låg ju under väv ett tag. Men nu sköter den sig själv. Så här ska ju vara varannan tidig kål egentligen. Så vi ska ju kunna börja skörda lite kålrabbi. Kanske finns någon kålrabbi här som vi kan skörda. Ja, det ska bli lite tidig vitkål. Är det två sorter? Är det vitkål och kålrabbi? Vitkål, kålrabbi och broccoli tror jag att det är här. Här har vi ju tidig vitkål. Såna här kan man ju dra upp nu. Det är ju som gallringskål liksom. Det är jättefin. De är ju som sallad liksom. Ja. Och bönorna ser jättefina ut. Ja, nu är till och med... Gud, de har ju till och med börjat komma. Wow. Provider-böna. En buskböna. Den är också rätt god att käka råa. Väldigt fräsch kål. Ja, vi sätter den här så länge så kommer vi ihåg den sen. Det är dags att börja skörda bönor helt enkelt. Purjo får stå frö. Precis, nu är de här 2-årspurjon som är så himla snygga. Jag älskar att spara några sådana här purjo som bara får stå här. Och så man märker att de är rätt bra, det är både bin och humlor i. Och bakom här har vi ju purjolök som ju inte står i dike längre utan vi har rensat och schaktat igen och till och med schaktat upp gräs eller jord så den snarare står i en vall. Och det är för att det ska bli långa halsar. Och sen kommer vi lägga på ännu mer gräs runt den här purjon sen. Och rotsellerin får vi se hur den tar sig. Det var ju årets sämsta här. Det blev ju så veka plantor. Men några får vi. De kanske bara inte blir så stora. Lite tagetes.
Är det det? Ja, det här är Nej, det är det ringblommor som kommer. Så, Ringblommor? ja, de Jaha. brukar jag spara bara för att de är snygga. Liksom. Mm. Och sen är det lite mer broccoli och blomkål som kommer här, som är sent sådda. Har pak choyen gått bra? Pak choyen har vi skördat allihop nu. Okej. Så här ska Den det var snabb. sättas ner ytterligare några kolplantor kanske. Innan vi... Och här är fliknävan som inte är så här supervanlig. Den är ju ett litet kul ogräs att ha faktiskt. Fliknäva och sminkrot. Och här kommer det sena morötter. De ser ju ganska bra ut. Här börjar det dags att kanske köra en ogräsrensning och gallra dem. Men om man ska ha morötter för lagring i alla fall så kan man så dem så här sent. De här är ju sådda för bara ett par veckor sedan. Så att en bit in i juli alltså. Är det något mer du sår i juli? Alltid? Ja, lite rödbeta kanske. Och sen alltså ännu senare, sen typ början på augusti, kan man så här asiatiska blad och vad heter det? Gul majrova kan man säga. Kan bli jättefin. Och räddisa också kan bli jättefin. Och här är rödbetor som är sådda sent också. Som ska bli mer rödbetsdryck. Här har vi mer senkål som jag hoppas att den ser väl skaplig ut. Det är några mördarsniglar som varit på den, men vi försöker klippa mördarsniglar på kvällarna. Och bär, det här är ju dags att skörda med. Titta. Både röda och svarta vinbär. Och svarta vinbär, det är ju lite mer, det är lite godare. Gör du saft eller någonting? Gelé? Nej, alltså jag brukar inte göra det. Jag kanske fryser in bär bara som de är. Och har det lite smoothie. Det är ju, alltså saft är ju såklart jättegott och så här, och barn älskar det, men det är, när man gör det själv så upptäcker man ju liksom varför det är gott. Ja. Det är så sjukt mycket socker Ja, i. det är alltså det helt är galet Det är mycket mer socker i. socker än någonting annat. Ja. Det är ju liksom bara det handlar om. All sån här syltning och saftning är ju egentligen ganska, alltså det är inte så här spännande konservering eller så. Nej. Det är ju att konservera bär med mängder socker. Ja. Växthuset. Yes. Går du ut och lägger dig? Har du någon besök? Nej, det här är David som sover där. Jag sover på verandan, underbar himmel bara. Det ser också väldigt bra ut. Ja, visst gör det. Och det är helt och hållet Davids förtjänst alltså, att jag lägger ingen tid här inne. Men det är väldigt mycket täckodling så, ja. Och nu här runt 20 juli är vi nu, då börjar vi kunna skörda lite tomater. Men det här är ju lyx att bara kunna ha egna tomater. Och chiliplantorna ser också skitfina ut. Varsågod. Tack. Gött. Visst är det. Det är svårt att äta så mätt på de här. Vilka klasar alltså. Ja. Nu ser jag hur de hänger också, att de verkligen tar vikten de här. Ja, de gör det. Och de har många sådana. Och sen när plantan är uppe där då, så kan man ju liksom lägga ner hela skälken så att botten läggs ner. Så det hela tiden plantan är på väg upp. Ja, men här kommer bli mycket tomater. Jag tycker det är kul att fermentera saker. Speciellt chili och tomat tillsammans. Precis, det blir ju super. Och så kan man dra i squash också. Ja, Blanda så upp är det. med lite. Ja. Och sen bara mixa det och koka om man vill. Vi bara lägga på en hink. Stor hink. Och sen låta det jäsa. Med salt va? Måste Ja, man- eller ja, men kommer typ, igång? ja, men det ska vara salt. Mellan så här 1,1 till 1,5% salt per kilo produkt. Liksom. Oavsett om det är lag eller inte i, så ska det vara det. Och här är ju bönor också som är på gång. Alla som kan borde ju ha ett så här stort växthus. Ja, det är inte fel.
Ja, tack för att ni ville hänga med på en julig vandring så här på Vallbygården. Ja, ses snart igen.